Yes, årsmöte i år igen. Nu kör vi. Men innan vi börjar, kom ihåg att varje medlemsröst är värd lika mycket. Ha kul och ta en titt på era stadgar innan ni börjar. Så ha lite koll på vad som gäller. Föreningen måste välja en ordförande för mötet. Ordförandens uppgift är att leda mötet, ta beslut och fördela ordet bland de som vill prata. Genom demokratisk omröstning blir den med flest röster mötesordförande. Mötets sekreterare antecknar besluten på mötet. Anteckningarna kallas för årsmötesprotokollet. Här gäller samma sak som vid valet av ordförande. Den som får flest röster blir mötessekreterare. Gå igenom året som varit. Läs upp budget och verksamhetsberättelse. Revisorerna får här också presentera revisionsberättelsen. Den här presentationen kan se ut på lite olika sätt, men det viktigaste är att alla medlemmar hänger med. Vad vill ni göra nästa år? Presentera er verksamhetsplan, budget och motioner. Det är styrelsens ansvar sen att nästkommande år följa upp på dessa dokument och se till att det följs. I det här steget är det dags att välja styrelse. Alla medlemmar har rätt att kandidera till styrelsen. Du gör detta genom att bli nominerad av någon annan, eller att du själv säger att du vill kandidera. Det görs antingen innan mötet, då kan man höra av sig till valberedningen om ni har en sådan, eller så gör man det under mötet. Och då kan presentera er under ett av mötets punkter. Hur är ni redo att ställa igång? Hur enkelt som helst. Glöm bara inte att rapportera in årsmötet i e-bas. Vill ni veta mer så finns det mängder av information på medlem.svearock.se, eller så kan ni bara höra av er till oss på info@svearock.se. Ha det så gott och lycka till med ert årsmöte!